God dag, god dag. Nu tänkte jag att vi skulle ta och göra ett större exempel. Jag vill göra en widget och den här widgeten ska visa upp lite olika citat och den ska visa upp bilder. Bilder på den som har sagt citatet. Jag har förberett lite grann, vi ska kika på det om en liten stund, men i alla fall, jag tänker mig att jag har en fil med citat i, vi ska kika på den som sagt. Och ur den här filen så ska jag använda mig av en widget för att göra en widget av den här citatfilen. Och ska vi presentera det på ett kul sätt också. Det här blir ett ganska stort exempel, eller lite större än vad vi är vana vid i alla fall. Och i det här exemplet kommer vi att behöva använda inte bara WordPress-saker för att få fram våran widget. Vi behöver använda en del POP-saker och sådär. Men den dagen, den sorgen, ja, i sig då, både sorgen och dagen är ju idag. Men jag tänkte att det är det som vi ska ta och se om vi kan lära oss någonting om. Så tar av mig klockan här så vi kan koda på riktigt. Och det som vi ska göra i alla fall, det är en liten widget som ska kunna visa upp citat ifrån olika Star Trek-karaktärer. Vi gör en katalog i vanlig ordning. Kallar den för Krille Widget STQ Star Trek Quotes. Ja, det blir jättebra. Skapar den här katalogen och sen tar vi namnet och kopierar och skapar oss en ny fil. Sådär. Det är några saker som jag har förberett här som jag tänkte vi ska ta och använda oss av. Så jag drar in en images-katalog och en quotes-fil. Okej, om vi tar och börjar med quotes-filen. Vad har vi då i den där? Quotes-filen innehåller rader och varje rad innehåller namn på någon person, en karaktär i Star Trek, kolon och sen citatet. Så vi har hela tiden namn på en karaktär, kolon och citatet. Min plan är, det jag skulle vilja göra är att göra en plugin som läser, den slumpar liksom en rad i den här. Vi slumpar till klick och så blev det rad nummer 25. Så den ska läsa in det som står här på rad nummer 25. Notera att det är ett citat av Riker. Split den här strängen på kolontecknet och sen har vi själva texten där och sen har vi namnet på karaktären som sa det där. Så där ser quotes-filen ut. Jag har kallat den för quotes.txt. Om vi tittar i images-katalogen så har jag förberett så vi har hela tiden bilder på karaktärerna och om vi tittar så har vi till exempel paris.jpg och så vidare. Om vi tittar på en av de bilderna så ser de bilderna ut ungefär så där som ni ser också. Så där har vi till exempel, så ni ser så ja, där har vi en bild på Paris till exempel, Tom Paris, piloten ifrån Star Trek Voyager, men det visste ni redan, eller hur? Okej, där är i alla fall en bild och den bilden har ett namn, paris.jpg, och vi kan hitta att den här filen här innehåller namnet i första kolumnen så att säga. Så vi behöver göra en liten fil som ska kunna hantera det där. Vi tar och studsar till ankan, öppnar våran plugins-fil och editerar den där. Jag har förberett lite grann så ni slipper att se mig stava fel. Så vi har början på filen här.
Jag har ett plugin name som är 6 i ordningen. Krille Star Trek Quotes. Jag har en länk till pluginet. Jag har en description, version, author och så vidare. Därefter tar oss bara själva skrivningen av koden till senare när vi behöver den. Jag kommer att göra mig en klass som kommer att heta Star Trek Quotes. För att kicka liv i allt det här så vill jag använda mig av en hook. Och den hooken är widgets init. Alltså när händelsen widgets init inträffar, då ska vi dra igång och köra liv i den här klassen. Så klassen i stort känner vi igen. Vi ska alltså ha en klass. Klassen ska heta Star Trek Quotes, samma sak som där. Så det namnet har vi kopierat och den här klassen ska extenda VP-widget. Därför att vi vill använda oss av alla de fina funktionerna och sånt där som finns i huvudklassen VP-widget. Till att börja med, kopierar hejvilt, vi kommer att skriva sen. Jag gör en konstruktor, det vill säga den funktion som kommer att köras precis när vi startar igång det här. Jag säger till min förälder som är VP-widget, om jag hade haft flera så att säga, att vi har ett plugin som vi kallar det där och vi har en description på den där. Det kan vara samma description som vi hade uppe i den description där. Kan vara praktiskt att ha det också. Den ena description, den kommer vi att se i dashboarden under plugins. Medan den där description ser vi under pluginet så att säga i widgeten. Om vi tittar under dashboard och appearance och widget så kommer vi att se en text och det är den texten som vi dundrar ut där. Kan väl ta och snabbkopiera även funktionen för att uppdatera. Uppdatera funktionen är ju alltid ungefär så där svår. Det finns lägen då det kan vara värre om det är andra saker man ska göra. Man uppdaterar sin widget, men det kan vara databasgrejer som du vill göra och så vidare. Men i det här fallet så är det inga databasgrejer, så det är bara så där. Nästa grej tar jag och kopierar rakt av. Den har vi sett förut. Det är exakt samma sak som vi hade förut. Nämligen den här. Där ska vi pasta in den. Den här som hanterar hur dashboardformuläret ska se ut. Så det vi gör här är precis samma sak som vi har gjort tidigare. Vi skapar funktionen form. Som hämtar ut title. Och sedan så gör vi själva formuläret. Och formuläret i det här fallet är bara en titel. Vi skulle såklart kunna lägga in fler saker här om vi vill ha någon annan inputruta eller något liknande. Så kan vi lägga in det här såklart. Men vi gör som vi gjorde förut helt enkelt. Så ingen större skillnad där. Nu kommer vi till funktionen där vi ska faktiskt göra saker. Funktionen widget. Så här ska vi hantera själva widget på skärm. Det är det vi ska göra nu. Och som vi känner till så heter ju den funktionen gör en function. Och den function ska heta widget. Och vad ska då hända i den här widget-funktionen? Ja, det ska ju hända ganska mycket grejer. Men först och främst så behöver vi ta ut alla argument som gavs till den här. Extract args. För det kommer ju in en del argument till den här. De här argumenterna som kommer till den behöver ju komma in i den här också. Så, det kommer in dels argument och dels kommer det in en instans av vår widget. Så där. Nu ska vi tänka efter här. Vad behöver vi göra? Vi behöver öppna filen där alla quotes ligger i.
Sen när vi har öppnat den filen så behöver vi läsa in filen. Sen ska vi slumpa en rad i den här filen. Och sen ska vi göra någonting med den där raden. Men det tar vi lite sen. Vi behöver i alla fall öppna filen och vi behöver öppna katalogen med bilder i. Vi kan väl göra de där grejerna. Vi skapar oss en variabel som ska innehålla länken till bilderna. Låt oss kalla den för Krille Star Trek Quotes. Allting kan heta det. IMG-URL till exempel, det blir bra namn. Länken till var någonstans vi hittar bilderna, baskatalogen där alla bilder ligger i så att säga. Vi använder plugins, URL, för att få reda på det där. Och två saker ska vi berätta för den. Dels behöver vi berätta katalogen där bilderna finns. Images. Kan inte stava idag. Images slash. Där borde alla de här fina bilderna ligga. Och vi ska relatera det ifrån där vi är just nu. Det vill säga file understreck understreck. Och så understreck understreck för också såklart. Och sen så behöver vi se till att öppna våran quotes-fil. Och vi tar och ger den där en variabel också. Krille Star Trek Quotes och då kallar vi den för Quotes File. Det där blir lättare nästa gång för nu har den kommit ihåg det där. Eftersom den första ville vi ha som en, den ska visa bilder så den behöver vi ha plugins URL till. Den här som ska öppna filen, den ska vi inte ha någon URL till. Vi vill bara kunna hitta filen i filträdet så att säga. Så därför säger vi plugin dir path. Plugin dir path var ju den som såg till att öppna saker och ting enligt, vad ska man säga, filstrukturen på hårddisken. Medan plugins URL ger mig URLen via webbläsaren så att säga. Filen ska vi öppna och läsa i, så det blir ju naturligtvis enligt filstrukturen som vi ska ha. Den filen hittar vi om vi utgår från oss själva, alltså understreck understreck file. Och sedan så heter filen någonting efter det. Plugin. Det här ska vi. Så, vi öppnar plugin dir path. Platsen där file finns. Och sen på det så lägger vi på vad själva filen heter. Quotes.txt. Så på det där sättet så kan vi skriva ut vad vi har för URL:er och sånt där. Om vi tittar på det där än så länge ska jag se om det går att skriva ut. Vi testar. Om vi skriver ut den där variabeln exempelvis. Och sen tar vi och skriver ut, kan vi göra det fint och skriva ut en ny rad. Och på den nya raden så skriver vi ut den andra variabeln. Copy och paste. Spara det där. Så, nu borde vi ha fått en ny widget som heter Star Trek Quotes. Och eftersom vi har skrivit allt vad det gäller konstruktorer och update och forms och widget-funktionen än så länge så borde det här komma ut på skärm. Vi prövar. Går in under dashboarden. Trycker på plugins. Hittar här mycket riktigt att vi har en Star Trek Quotes-plugin. Så vi aktiverar den där. Titta längst upp, inga felmeddelanden, strålande. Då har vi kanske fått det här att funka än så länge. Vi klickar under widget och ser här att vi har en Star Trek quote. Så vi drar den och lägger längst upp där. Quotes kan vi kalla den där kort och gott bara. Save. Funkar fint. Så där. Nu har vi gjort våran quotes. Och vi tittar på sajten.
Det vi har fått ut här är precis det som kommer ut. Use of undefined constant file. Här ser jag att jag uppenbarligen missat ett lite tecken där i början. File understreck understreck ska det vara. Där ska det vara ett understreck till. Så, nu blev filfärgen rätt också. Reloadade där. Och tittar att vi först skriver ut. Tar och gör det här faktiskt så att vi tar och skriver ut en BR till här. Så vi får lite lättare att läsa vilken som är vilken. Den första skriver ut. Om vi tittar, den skriver ut IMG URL, det vill säga den använder plugins URL för att skriva ut den första variabeln. Och då skriver vi ut images slash och baserad på där vi är. Och då ser vi här att vi får mycket riktigt en länk till en webbsida. Och hela katalogen kommer fram här, images slash. Jättebra. Nästa grej som vi skriver ut använder vi plugin dir path till. Det vill säga filen som ligger på hårddisken, alltså den riktiga filstrukturen. Där utgår vi från var någonstans vi befinner oss, vilket directory som vi befinner oss i. Och så lägger vi på quotes.txt. Så ser vi mycket riktigt här att slash home, slash imch, slash public.html och så vidare och så vidare, slash quotes.txt. Så där har vi den riktiga länken till filen. Strålande. Vi kan nu ta bort de här ekoraderna för det där funkar så vi kommer inte att behöva ekoraderna från dem ännu. Det vi vill göra först är öppna filen med citat. Okej, hur öppnar vi en fil då? Det här är ju någonting en IPOP som vi ska göra. Så när vi ska öppna en fil så bör vi såklart konsultera manualen. POP.net är en mycket bra webbsida och där finns det information om hur man gör saker och ting. Bland annat så finns det en funktion som heter fopen som öppnar en fil eller en URL om vi vill det. Vi kan se här vad vi ska skicka in till den, vilka saker den tar som indata och så vidare och så vidare. Jag känner på mig att jag på ett ungefär vet hur den där funkar. Så jag tar och skriver quotes file. Jag ger den här ett namn alltså. Den här filen som vi öppnar. Jag säger fopen. Och vad var det nu fopen ville ha? Fopen ville ha länken till filen som vi ska öppna. Om vi tittar i dokumentationen ska första argumentet vara namnet på filen som vi vill öppna. Och den filen heter ju, då har vi skrivit image URL. Vart tog den andra vägen? Copy och paste. Och den där. Så där har vi namnet på filen som vi vill öppna. Sen, nästa sak är hur vill vi öppna filen? Om vi kollar dokumentationen så är andra argumentet är mod. Hur vill vi öppna filen? Om vi scrollar här så ser vi att det finns några olika modes. Det finns R som betyder reading only. Det finns W för write only. A för append och så vidare. Vi vill öppna den här filen för läsning. Så vi vill öppna den i läge R helt enkelt. Nu skulle vi kunna vara klara med den där raden. Vi är bara nästan klara. Låt oss säga att någon har laddat ner pluginet men glömt att ta med själva quotes-filen. Då ska ju inte det här resten funka. Det som ska hända då är att vi ska helt enkelt dö. Och otrevligt sagt, men så illa är det. Om vi inte lyckas att öppna den här filen så kan vi avsluta med att säga kunde inte öppna filen exempelvis. Så har vi gjort det här lite felsäkert också. Så där, nu har vi läst in, eller vi har öppnat filen. Så nu behöver vi läsa in den här filen. Vi ska läsa alla rader i filen tills filen är slut. Och för att göra det där så använder vi en loop, en while-loop. Den ska läsa in rad för rad så länge det finns rader att läsa in helt enkelt.
While icke feof. Feof betyder file, end of file. Så länge vi inte har kommit fram till sista tecknet i den här filen så ska vi fortsätta läsa. Och det vi vill läsa ifrån är ju våran quotes-file. Så vi sätter igång och läsa i våran quotes-file. Och läsa, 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 läsa tills dess att vi har läst in alla rader. Så vi läser in rad efter rad i den här till en väldigt, väldigt lång sträng. Jag säger att alla våra quotes använder vi F-read, det betyder file read, för att läsa i en fil. File read, och det vi vill läsa inifrån är våran quotes-file. Och vi kan mata in här hur länge vi ska läsa. Om vi kopierar det där, vi undrar hur man läser ifrån en fil. In i manualen, söka på fread och ser att fread är en binary safe read-funktion. Och den vill veta två saker. Den vill veta vilken fil den ska läsa ifrån. Och den vill använda hur långt ska vi läsa. Och den här length, vad är det för någonting? Upp till si och så många tecken kan vi läsa. Så om någon har skrivit en rad, ett quote, som är 10 miljarder tecken långt, så kommer vi att läsa in de si och så många första. Låt oss säga 1024. Nice round figure. När vi har läst in 1024 tecken så läser vi inte in mer. F-read funkar på det sättet att den vill veta dels vad vi ska läsa ifrån och dels hur mycket vi ska läsa. Så vi berättar för F-read att det är max 1024 tecken som den ska läsa ifrån den där specifika filen. Sådär, nu har vi läst in alla rader som finns i den här. Vi har en sträng som heter quotes som innehåller allting. Vi skulle kunna för skojs skull skriva ut den här quotes. Varning för grötig utskrift. Varning, varning. Plus att det här kommer att försvinna för det har vi tagit bort. Vi reloadar. Och ser precis en grötig wall of text. Men även om det är en grötig wall of text så ser vi här att vi har allting utskrivet. Alla citat som fanns i filen har vi lyckats att öppna och skriva ut och läsa alla rader i. Vi använder fopen för att öppna själva filen. Och filen vi vill öppna är den där filen. Och sen så har vi en while-loop och while-loopen håller på att göra saker tills villkoret är uppfyllt. Och i det här fallet är att så länge vi inte har stött på filslutstecknet i den här quotes-file så använder vi fread för att läsa in en rad och sen en rad till och en rad till. Och allting lägger vi i den här quotes-variabeln. Vi har en sträng som heter quotes som innehåller alla quotes som finns här. Det är ju ganska otrevligt att ha en lång sträng med alla. Det var ju faktiskt bättre förr. Det var bättre förr. Det vi vill göra är att splitta den här långa, långa strängen. Och varje rad som läses in vill vi ska landa på en egen rad. Och då finns det, hör och häpna, en smidig funktion för det där. Vi vill spara. Vi kan skriva en liten kommentar om vad vi ska göra först. Splitta strängen till en array. Varje rad blir en ny cell. Och jag vet att man inte får använda ordet cell hur som helst. Men jag tror att om jag säger ordet cell så fattar ni vad jag menar. Och det tycker jag låter som bra för framtiden. Sådär. Jag har nu min quotes som har varit en... Om vi tittar på raden före så var ju quotes en textsträng, en lång textsträng. Nu splittar jag strängen till en array. Och kan jag visa ungefär vad jag menar. Vi säger explode för att explodera den här indatan. Och indatan som vi ger den här är våran quotes.
Quotes var ju en lång harang av tecken där varje rad slutar med ett radbrytstecken, det här \n-tecknet. Och det vi vill göra är att använda funktionen explode som tar en indata i form av någonting och splittar den här. Om vi undrar hur explode funkar i vanlig ordning in till POP-manualen och söker på explode. Och när den har laddats färdigt så ser vi att explode splittar en sträng med hjälp av en annan sträng. Så vi har en delimiter, alltså det vi vill splitta på. Och sen så har vi en sträng. Det den returnerar som svar ser vi här borta. En array helt enkelt. Sen kan vi se lite exempel på hur man använder den och så vidare. Här har vi till exempel en lång sträng som heter pizza som innehåller piece 1, piece 2, piece 3 och så vidare. Om vi kör explode på den här pizza på tecknet mellanslag så kommer vi att få olika pieces. Och då kan vi skriva in piece 0, vi kan skriva ut piece 1 och piece 2 och så vidare. Så på det sättet funkar explode. Om jag får säga det själv så är det en av de mest användbara funktionerna som finns. Så, vad vill vi splitta på? Ja, det är ju nyradstecknet vi letar efter. Så när vi har gjort det där, vi kan väl ta och skriva ut den där igen. Echo quotes. Det här kommer, jag vet, att se ungefär likadant ut. Bortsett från ett error på rad 55. Rättare sagt 54 som jag glömde ett semikolon på. Vi skriver ut array. Spännande, jättespännande. Det är kanske inte jättespännande, men vi vet i alla fall att nu har vi lyckats att få den här in i en array. Så, vi har en array som innehåller varje rad ett quote så att säga. Namn och quote ska vi säga. Så, vad vill vi göra? Det är ju någon av de här raderna som vi vill välja ut och printa ut. Så, vad gör vi? Vi slumpar en rad ur arrayen med citat. Sådär. Slumpar jag. Stavar till och med rätt några gånger också. Vi vill använda någon form utav slumpgrej för det här. Och vi vill välja ut en rad. Vi kan väl kalla den raden vi väljer ut för chosen. Om jag lyckas att stava till det. Chosen blir den raden som vi väljer. Hur får vi då reda på vad chosen är för någonting? Vi använder funktionen som heter vp texturize för det där. Vad är då vp texturize för någonting? Vi kopierar den filen, eller kopierar det namnet, till manualen, söker och hittar ingenting. VP texturize does not exist, men vi har fått en liten hint. Den börjar med VP. Saker som börjar med VP brukar ha WordPress. Brukar höra till WordPress. Om vi i WordPress-sajten söker på VP texturize så får vi reda på att det är en funktion. Den tar in en sträng. Och vad gör den för någonting? Ja, replaces commonplace text characters into formatted entities. Vilket var ungefär det som vi sökte. Vi tar in en text och sen så gör vi den här texten till, vad ska man säga, webbvänlig text. Nu har vi tagit in själva texten i alla fall. VP Texturize, men VP Texturize, den är ju bra för att ta hand om det som kommer ut ur den här. Vi måste ju slumpa. Okej, hur slumpar vi? Vi vill ta fram en rad. Vi har ju en array. Och den här arrayen heter quotes. Varje plats i den här arrayen får vi kan skriva ut sådär till exempel. 2. Och så kan vi skriva ut echo chosen exempelvis. Som ni märker så använder jag väldigt mycket echo för att skriva ut saker och ting för att kontrollera mig själv. För under tiden man skriver så tänker man ju så här hela tiden att
Mm. Här vill jag ha ut det där och här vill jag ha ut det där. För att vara säker på att man faktiskt har skrivit rätt så brukar jag använda Echo jättemycket för att printa det som jag hade hoppats på att det kommer ut. Jag skriver ut chosen här. Och vad skriver jag ut? Chosen 2. Så citat nummer 012 borde komma ut här. Så det borde komma ut en hel rad här tycker jag. Jajamensan. Janeway : any sense in before you sprain something. Jättebra. Vilket avsnitt är det? Jajamensan. Första avsnittet Star Trek Voyager vill jag minnas. Första avsnittet, första säsongen. Tror jag i alla fall. Kommer hem och provkolla igen. För, men det var ju inte specifikt rad nummer 2 vi ville ha. Vi ville ha någonting slumpat. Då finns det en funktion som heter mtrand. Det finns många funktioner för att slumpa saker. Vi kollar på mtrand och någonstans nu börjar ni säkerligen gissa er fram till att när jag kodar så använder jag väldigt mycket dokumentation. Hela tiden ligger jag där och kollar dokumentationen. Vi ser att rand eller mtrand ger mig, om jag anropar den tomt så får jag ett slumptal. Om jag anropar den med indatan min och max så får jag ett slumpvärde mellan två stycken tal. Och det där låter ju jättebra. Jag vet ju nämligen att det här är två tal som jag vill välja emellan. Första talet blir ju 0, den enkla. För jag vill ju ha från rad nummer 0 så att säga i min quotes-fil. Men hur får jag då reda på den sista grejen i min array? Om jag lägger till en 10-12 citat i min quotes-fil så vill jag inte behöva byta någonting i POP-funktionen. Det finns en mycket smidig funktion som heter count. Och det count gör, hör och häpna, är att räkna saker och ting. Count är en sån här bra funktion. För count kan räkna nästan vad som helst. Count kommer att räkna hur många rader det finns i min quotes-fil. Men eftersom vi börjar räkna på 0 så kommer den att säga en för mycket. Så count minus 1 blir jättebra. Så där, nu innehåller chosen den korrekta raden, hela raden. Om vi nu väljer att skriva ut den där. Snabbla. Chosen. Vi slumpar med hjälp av mtrand fram en position i våran quotes array. Så om vi reloadar den här sidan så kommer citatet Kirk, is there anyone on this ship who has even remotely looks like Satan? Ja, det är naturligtvis Spock. Han pratar om jag borde titta mindre på Star Trek när jag tänker efter. Okej, vi reloadar sidan igen. Och får ett annat citat. Varje gång vi reloadar sidan så får vi ett nytt citat. Och det där är ju nästan jättebra. Vi lyckas att ta den här stora filen och slumpa ett citat och skriva ut det. Jättebra. En sak däremot vill vi ha till. Istället för att texten McCoy kommer ut där så har jag ju bilder på alla skådespelarna där i. Så det jag vill göra är att fortsätta att greja lite grann med den här för att få ut namnet för sig och texten för sig. Om vi kollar nu så har vi ju namnet, kolon och så själva liksom citatet. Det jag vill göra är att splitta det där. Vi har ju tittat lite grann på splitta förut. När vi splittar den här strängen då använder vi explode och det är exakt samma sak igen. Splitta raden på kolontecknet vill vi göra här. Och på samma sätt så vill vi explodera den här. Så vi skriver explode. Och det vi vill explodera på är ju kolontecknet. Och det vi vill hämta ur är våran chosen. Så där, nu har vi exploderat det, men vi måste ju ta hand om svaret på något sätt också. Svaret blir ju två prylar. Svaret blir namn och texten. Om vi tittar här, så när vi kör en split på det där, så får vi ju namnet i en rad.
Namnet kommer få en del så att säga som vi har splittat ut och citatet kommer i en annan del. Så vi får liksom två delar här. Vi får dels namndelen och dels citatdelen. Jag vill ju ha båda två, för både namndelen och citatdelen vill jag ju spara undan. Det ena ska jag använda för att få bildnamnet och det andra behöver jag använda för att få själva citatet. Nu är det som så att en av de absolut bästa kompisarna till funktionen Explode är en annan funktion som heter list. Vad är då list för någonting? Jo, list tar någonting, exempelvis någonting som har blivit exploderat ifrån en sträng med hjälp av Explode, och listar upp det och sparar undan saker i olika variabler. Jag tar och för att visa vad jag menar så blir det nog tydligt, tror jag. Jag säger att jag skapar en list. Jag vill spara undan det som en list. Och listen ska bestå av name och det här citatet quote. Så, list ser till att det tar hand om det som Explode har sprutat ut och spara undan det. Om vi undrar mer om list så går vi till POP-funktionen och söker på list. Och vi ser att list assignar variabler som om de vore en array. Det är ju ingen direkt överdrift för att det som kommer till list är en array. Så vi kan då se här, kan vi se en liten varning också. I POP 5 så fungerar den lite annorlunda än den gör i POP 4 och 7. Det kan vara bra att veta. Så, vad gör vi? Vi tar och testar och skriver ut. Bara se om vi har fått ut de där grejerna ordentligt. Vi skriver ut namn. Och då är det då variabeln name som vi skriver ut. Och sedan, vi kan ta på samma rad här. Lägger till en br och säger quote. Och quotet som vi skriver ut är den här quote-variabeln. Inte vackert, men vi bara skriver ut det. Bara för att testa. Vi testar hela tiden när vi kodar. Här ser vi att vi kan ta och reloada lite grann. Vi får olika names. I det här fallet så är det name är Riker och quotet är någonting. Jättebra. Vi har både namnet och citatet för sig. Och det här är faktiskt precis det vi hade hoppats på. Så där, nu har vi namnet och citatet för sig. Vad behöver vi göra? Vi behöver skriva ut det som faktiskt ska skrivas ut på skärmen. Vi har ju det där och det var kanske inte exakt det där vi sökte. Så, vi tar och använder våra gamla fina funktioner. Echo. Och det vi skriver ut är before widget. Sedan nästa sak som vi vill skriva ut är echo. Och det vi vill skriva ut är before title. Och sen skulle vi vilja skriva ut själva titeln. Och den hittar vi lagrad som instance. Och närmare bestämt title. Och därefter skriver vi ut after title. Sådär. Nästa rad, det vi vill skriva ut är själva liksom bilden. Så det vi tar och skriver ut är bilden och texten vi vill skriva ut. Vi skriver ut alltihopa inom en div-ruta. Vi kallar div-rutan för CSTQ. Kommer ihåg att vi ska prefixa alltingen. Div-class är lika med CSTQ. Och så blir väl den där en image-del som vi vill skriva ut först och främst. Och därefter så vill vi skriva ut själva bilden. Image source är lika med. Okej, vad är det för source till våran bild nu? Ja, det där är faktiskt ganska enkelt att ta reda på.
enkelfnuttar ska vi ha där så vi inte får något strängbryt här. Vi vet ju att bildlänken har vi sparat undan här uppe som det där. Det är URL:en till bilden. Så vi börjar med det där. Det blir ju en väldigt bra början. Så efter det där så vill vi skriva ut namnet på skådespelaren. Alltså name. Och namnet behöver vi ju ha ett efternamn på. Så .jpg. Alla bilder heter någonting med jpg. Det är nästan som jag har tänkt till i förväg här. Så vi skriver ut en div-ruta. Kan jag ta och skriva rätt här också. Nej, jag skrev ju rätt. Så. Div-ruta som har en klass CSTQ-IMG. Och image-sourcen får vi reda på genom att ta dels den där delen. Sen skulle vi kunna göra så här för att liksom splitta ihop det lite vackrare. Men vi skriver bara så där. Det blir lite snabbt och lite fult. Och sen så kommer själva länken till... Där har vi länken till bildmappen. Och där har vi länken till vilken bild det är. Och sen .jpg som då alla bilder heter. Så där. Avslutade där. Det var själva bilden som vi skrev ut där. Här näst tar vi väl och skriver ut. Vad ska vi ta och skriva ut? Vi tar och skriver ut själva citatet. Den blir väl ungefär densamma. Jag kopierade där. Kan vi ta bort lite sen. Divclass är lika med CSTQ och sen kan vi kalla den för quote. CSTQ quote, där kommer själva liksom citatet och det vi vill skriva ut är själva citatet här och den ligger lagrad som mycket och sådär här. Nej, jag sådär alltihopa. Quote. Så. Avslutar div-rutan som vi har där. Där, det kan hända att jag har skrivit rätt här. Sista grejen som vi vill skriva ut är ju det som händer after widget. Det vill säga after widget. Så. Avsluta POP ska vi göra också. Det händer ju automatiskt, men så där. Nu kan det faktiskt mycket väl vara så att vi faktiskt har skrivit ut bilden och quoten. Jag tycker det är hög tid att testa det här. Vi trycker reload och ser att bilden funkar inte. Så vi undrar ju naturligtvis varför. Högerklick och inspektera. Och vi kan se länken till bilden här. Wurf med stort W. Ja, det heter han ju inte. I alla fall inte i bilden. I bilden heter han ju faktiskt med litet W. I alla filer så heter den ju faktiskt någonting med liten bokstav. Om vi tittar på bilderna som vi har här. Se view details kanske. Om vi ser alla bilder heter ju bara med små bokstäver. Vi skulle kunna lösa det här på ett par olika sätt. Smidigaste sättet tycker jag är att ta och gå igenom den här filen. Och se till att vi bara får små bokstäver på det hela. Så name vill vi ju ha i liten bokstav. Här kommer ju name in och då kan name vara med stor bokstav. Så det vi vill göra är att ändra det här till name med liten bokstav. Så. Vi använder string. Ja, vad heter den här? Jag råkar veta vad den heter. Men... vi kan säga att vi vill köra en string. Ja, vi har någonting till lowercase. Vi kollar här i POP-manualen. Lower. Finns det någonting som rimmar på lower? String to lower. Ja, det där verkar ju helt rätt. Hur funkar string to lower då? Ja, make a string lowercase. Den tar in en sträng och spottar ut en sträng. Det där låter ju så enkelt att till och med jag kan klara av det. Str to lower heter den.
Och den ville ha som indata en sträng. Str to lower, och den kommer att få en sträng som är vårt name. Sparar, och vi kan nu vara säkra på att vi har skapat oss en lowercase-version av vår text. Och vi ser mycket riktigt att vi får ut ett citat. Och under tiden jag reloadar här så ser vi att det kommer ut nya citat. Det tycker jag är jättebra. Jag tycker att våran quotes-grej börjar bli fin. Men låt oss säga att jag vill lägga lite stil på det där. Vi kan göra på det dumma sättet, men det vill vi ju inte. Vi vill göra saker och ting på det bra sättet. Så hur gör vi då för att lägga till en stil på det där? Ja, vi tar och kan ta bort min bild där. Ni slipper se den hela tiden. Vi vill använda oss av en funktion som ser till att hämta in våran sån här fina bild. Och hur gör vi då för att göra det där? Vi vill helt enkelt mata in så att vi kan använda oss av en stilmall. Och det där finns ju några olika sätt att göra det på. Men jag tänkte vi gör det på det bra sättet. Det bra sättet handlar om att istället för att du på gammalt vanligt manér skriver stilsaker i widgeten eller något annat hemskt, så istället för att du gör det så tar vi och gör på det riktiga sättet. Och det riktiga sättet handlar om att enqueua en style sheet. Så jag behöver en stilmallsfil här. Kan vi ta och skapa oss en ny fil? CSTQ style.css exempelvis får den där heta. Så den där filen som ska innehålla stilsaker, den vill jag lägga till helt sonika i mitt Star Trek mitt fina Star Trek plugin. Så det skulle jag vilja göra. Så hur ska då den här filen se ut? Om vi börjar från början så tar vi och tittar på hur koden ser ut här. Ja, om vi högerklickar på bilden och tar inspekt, så ser vi här att det finns någonting som heter widget Star Trek quotes. Den där vill jag ju spara undan. Kan faktiskt ta spara hela den där biten, för nu vet jag vad det är jag vill göra stil på. Vi tar och börjar med det där. Så, punkt. Nu är vi in i en vanlig stilmallsfil så att säga. Så vad vill vi ska gälla för den här? Vi kan väl ta och dra till med någonting bara för att se om vi kan få det här att funka. Background color green brukar vara ett bra sätt att se om saker och ting funkar på. Här har vi en stilmallsfil. Så. Hur gör jag för att få in den här stilmallsfilen i mitt tema? Ja, faktum är att det där är inte helt rocket science, men jag tänkte det kan ju vara trevligt att kika på det i alla fall hur vi gör. Så, allting som har med widgeten att göra gör vi i widgeten. Det är ett bra grundmoment. Vi har en konstruktor här uppe någonstans, och det konstruktorn gör är att säga att den här finns, widgeten finns. Vi vill göra en grej till. Vi vill mata in ett style sheet här. Och det finns som sagt olika sätt att göra det här på. Men det här är det rätta sättet att göra det på. Att mata in stilmallsfilen på korrekt sätt. Det gör vi med hjälp av en funktion som heter wp-enqueue-style. Så vi säger wp-enqueue style. Bli inte förvånad om jag stavar fel till en Q, för det är det fruktansvärdaste ordet som finns att stava till. WPNQ style, den vill veta några olika saker. Den vill först veta, vad ska vi kalla stilen? CSTQ style exempelvis blir väl helt ok tycker jag. Och sen vill han veta, var finns stilmallsfilen? Och stilmallsfilen, den vill vi ju ta reda på via en URL. Så vi säger
plugins URL. Det är den som vi använder för att ta reda på sånt där. Och plugins URL vill veta vad heter filen. Och jag vill minnas att jag döpte den till cstqstyle.css. Kan vara en bra idé att dubbelkolla det där. Ta bort märkliga tecken. cstqstyle, jag kollar bara så att jag döpte den till det. cstqstyle, jajamensan. Och var ska vi då utgå ifrån? Jo, som vanligt så utgår vi ifrån där vi är just nu. Så där, cstqstyle, och den använder vi vpnqstyle för att hämta in. Om vi undrar hur den funkar, den funktionen. Det låter ju definitivt som en WordPress-funktion eftersom den börjar med vp. Vi kan då se att vi har en vpnqstyle som vill ha reda på en handle och vill ha reda på en source. Och det är det som den måste ha reda på, så att säga. Det är det som den behöver för att kunna göra sin grej, så att säga. Så där. Tar och stänger av det där och reloadar. Så, har vi nu fått in våran stilmallsfil? Ja, det kan vara lite bökigt att veta faktiskt ibland. Vi gissar på att vi har fått in den. Gå till våran stilmallsfil. Widgeten borde fått grön bakgrund här. Ja, jag är lite osäker, så vi tar och kollar här på vad är det för någonting som blev utpruttat ifrån den här. Själva citatet ligger i någonting som heter CSTQ quote. Låt oss säga att vi vill göra någonting med det där. Så just den där, vad ska vi dra till med? Font style italic. Om det nu är så att typsnittet blev italic, så blir jag på bra humör. Ska vi se om jag blir på bra humör eller inte? Ta och stänger den där. Jajamän, här blev det faktiskt jättebra. Så nu vet vi det, att vi har lyckats att med hjälp av VPNQ Style lägga på ett style sheet på min plugin. Som ni säkerligen anar, så är det tämligen vanligt när man gör plugins att du till ditt plugin behöver någon form av stil också. Den som har gjort temat och den som har gjort pluginet, eller ännu värre widgeten, de har antagligen inte samma stil i åtanke. Så när du gör en widget, så vill du antagligen ha en stilmall på den. Och det här är det rätta sättet att lägga till en stilmall på. Vi använder VPNQ Style för det där. Mer stilmallsaker, vad ska vi säga? Vi kan väl centrera texten. Vi säger Text Align Center. Vad har vi mer? Ja, det här quotet. Vi kan väl ta och göra något med första bokstaven i det här quotet. Så det brukar se väldigt quotigt ut. First letter i den där. Vi kan väl säga att vi tar och säger att fontstorleken ska vara större. Och eftersom jag inte vet hur stor fonten är på resten av sidan, så tycker jag det låter som en jättebra idé att säga att den här first letter, den ska vara 150%, så att vi använder procent istället för säg 2 em eller någonting än där. Tycker jag låter som en mycket bättre idé. En reload, och vi ser att första bokstaven mycket riktigt blev i form av finns något citat som inte börjar på i. Sådär. Vi kan då reloada här och se att den första bokstaven blir i en liten annan stil. Och det fick vi på grund av att vi skrev det, höll jag på att säga. Vi har sagt i våran stilmallsfil att första bokstaven ska vi ha 150% fontstorlek på. Och alla de andra grejerna här, den där background color, den kan vi nästan skippa. Den gjorde inte så jädra mycket skillnad ändå faktiskt.
Vi tar och skippar den där och så tar vi bort det här också, för då gör det ju ingen skillnad. Sparar och testar. Det här ser ju väldigt, väldigt bra ut. Okej, så på det där sättet så kan vi då använda oss av dels widget-tekniken som vi har lärt oss alldeles nyss, men kanske framför allt så har vi använt en hel del saker ifrån POP. Det här med att kunna öppna filer och läsa i filer, och vi har splittat och listat och exploderat strängar och så vidare. Så vi har lärt oss inte bara saker och ting som har med WordPress att göra. Vi har lärt oss massa grejer som har med, vad ska man säga, ren generell POP att göra. Så där, hoppas det var lärorikt. Och kors, vilken fin widget jag har gjort. Jag ska aldrig slänga den widgeten. Men de här exemplen och sådär, så tackar jag så hjärtligt för mig. Hoppas ni får en trevlig dag och glöm inte att göra det jag har gjort, utan får tillfälle när man får tillfälle att säga det nämligen. Så, kör hårt! Lycka till! Hej då!